Tjena! Pappa Björn! Hej! Ja, du behövde lite hjälp i kassan, sa du. Toppen! Jag gick med björntjänsten här då. Ja, men precis. Det låter bra så här. Vi kan sätta den på slaget. Akta, akta här på ullen bara, det sticks. Akta där. Ja, det är bra. Ja, det går bra. Känns lite. Hej, hej! Nu har jag fått min lilla skylt och nu ska jag alltså ner och sälja biljetter. Det ska bli så spännande. Då går jag ner då och ser om det är något hemma. Ja, följ med. Då ska vi se. Ja, det måste vara något. Hallå? Tackar. Hej! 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 Jag skulle vara med och hjälpa till lite grann idag. Ja! Ja, är det bara att stiga på? Jajamensan! Men gud vad bra, följ med! Hallå? Det är pappa Björn på Operan. Ja. Kan jag stå till tjänst? Hej, hej! Ska ni komma och kolla eller? Ja. Vad trevligt! Har ni beställt? Vi har beställt. Okej, då ska vi se här. Då ska vi se här. Den är inte. Den kan det vara. Den kan, vilken av de här är det då som är... Då är det den. Det är den. Ja, vad trevligt då. Då ska vi se här. Och då ligger biljetterna. Kolla, vad smidigt. Nej, det spelar ingen roll. Nej. Tack. Och kort vill jag ha. Tack så mycket. Tack ska du ha. Tack. Detsamma. Hej. Vi går hit och beställer någonting. Ja, tack så mycket då. Det var jätteroligt. Nu måste jag iväg. För jag har jättemycket att stå i turlopp. Men skjuten lämnar jag tillbaka där uppe. Toppen. Tack. Jättekul, jag ska börja jobba här sen, tror jag. Om det inte finns något annat i Tiktok. Vi får väl se.